hälsa på er allihopa. Det är Klara här. Som ni ser. Och idag sitter jag ute på vår altan. Idag ska jag filma en vårhaul till er. Det här är lite kollektiv så här. Så det är inte allt jag köper på en gång utan det är lite då och då. Så vi skuttar väl rakt in till videon. Ja, det första jag tänker visa er är en parfym som jag fick av min mamma och pappa. För de har varit i Litauen nyligen. Så jag fick Someday av Justin Bieber. Och den luktar jättegott. Så sedan har jag varit på H&M ett antal gånger. Därav är påsen så stor. Jag har en bikini. Och den ser ut så här. Det finns band som man kan se överdelen ut. Och den är bara vit. Och sen är det massa olika färger på blommorna. Och den kostade 99 kronor. Till den så köpte jag matchande underdel. Och den ser precis likadan ut i mönstret. Rosguldiga detaljer på kedjorna. Så det är verkligen superfint. Så den underdelen kostar 99 och överdelen kostar 99, alltså 200 kronor tillsammans, eller 198. Sen var jag där och jag köpte ett linne. Det är lite så här lös, lite flowy blowy, lite så. Och den här kostade 30 kronor. Sen var jag också där och jag köpte ett par typ sportshorts. Eller liksom typ myshorts som man kanske kan ha hemma. Men det är lite så här sportmaterial och sånt här. Noffligt inuti. Jag tror att de kostade 100 kronor. Också på H&M så har jag köpt två stycken klänningar. De ser ut så här. Och de är väldigt fina. De är bara väldigt enkla. Och jag har köpt en i svart och en i rosa. Så den är ganska lång eller liksom överdel. Och sen delar den ut sig och sen blir det långt här nere. Så ser den ut och den rosa ser ut så här. Och de kostade 100 kronor styck. Sen även där så har jag handlat lite sminkgrejer. Så jag köpte först två nagellack från Essie. Det ena heter Bond with Whomever och den andra heter Spaghetti Strap. Så det här är en jättefin beige rosa färg. Väldigt fin lila gullig pastellig färg. Så jag köpte de två och de kostade, det var ett erbjudande då, så de kostade 100 kronor styck. Sen köpte jag även ett läppstift från Maybelline. Och det heter Shock and Coral nummer 910. Och det är ett jättefint neonrosa läppstift. Sedan har jag varit två omgångar på Kicks. Twist Up Gloss Stick heter det. I färgen 7 Coral. Tjock krita. Och det blir väldigt fint på läpparna. När jag var där så köpte jag en sminkborste. Och jag tror de har nya borstar. För den här har jag inte sett förut. Jag ska öppna den till er. Och den ser ut, åh gud, den är jättelen. Så den ser ut så här. Så den är väldigt tjock och liten hållare. Och sen borsten liksom delad så. Och den kostade 129 kronor. Sen så köpte jag ett till nagellack från Essie. Och det här är ett väldigt fint rosa nagellack. Som heter Peach Daiquiri. Daiquiri. Ingen aning. Sen så har jag varit på Vero Moda. Här så det var två shorts för 250 kronor. De är svart och vitrandiga, vilket kommer vara en stor trend nu till våren. Så jag hoppar på trendtåget återigen. Helt svarta. För jag har inte ett par liksom helt svarta shorts. Så tänkte jag att då kan vi ju passa på att köpa ett par svarta shorts. Och jag älskar den här modellen, för de var inte för höga och inte för låga. Och de satt perfekt på mig. Det var allt för den här haul-videon. Och jag hoppas att ni tyckte om den. Och om ni gjorde det så är det bara att tumma upp den här videon. Och så ifall ni vill se mer haul-videor så är det bara också att fortsätta tumma upp. Så ska jag gå och shoppa mer. För jag tycker det är jättekul att shoppa. Och tack för att ni kollade och vi ses i min nästa video.